Jeg vet at det er en fin, anrik klubb med bra fans. Så forhåpentligvis får vi inn litt fans denne sesongen. Sen, en klubb som har haft bra tendenser de seneste årene med bland annat cupguld. Ser verkligen fram emot att få börja spela seriematcher. Jag spelar mest till vänster, ytterforward. Spelar lite forward och egentligen de flesta offensiva positioner, men trivs bäst till vänster. Jag har stora ambitioner. Självklart vill jag vinna något med Viking. Framförallt att hjälpa laget och ta 3 poäng den här säsongen och så att vi kommer så högt upp som möjligt i tabellen. Gått fint. Fått komma in i gruppen. Haft 2 bra träningsveckor nu. Fått avsluta med en liten internkamp, så känns bra.